Så jag tror att vi har framför oss en ny tid i den heliga ande. En ande av vittnande. En bönens ande. Mer av andens gåvor i funktion. Att du kan lägga händerna på de sjuka och de blir friska. Att Gud kan göra något nytt, men också att Gud kan göra något nytt i den här församlingen. Att Gud kan komma starkare i den här församlingen. Guds ande kan komma starkare i den här församlingen. Guds närvaro kan komma starkare i den här församlingen. Halleluja! Underbart! Är ni beredda på något mer nu då? Mera helig ande. För det är det som är projektet ikväll nämligen. Mera helig ande. Är det någon här som behöver mera helig ande? Pastor behöver mera helig ande. Då är jag taggad liksom. Det är underbart. För jag menar, pastorerna, de är ofta annars sådana här som liksom lite, håller tillbaka. Nå, lite lagom helig ande ska vi ha här. Men sådana pastorer tycker jag är väldigt tråkiga. Eller hur? Jag vill ha sådana som Leif här som säger yes, först och räcker upp handen. Halleluja! Jag har inte något komplicerat budskap, vad jag vet. Utan jag har ett enkelt men kraftfullt budskap. Och det är från Guds ord. Vi ska läsa Johannes evangeliet. Åh, halleluja, prisad vare Herre. Jag känner framförallt att det är leverans ikväll av helig ande, Guds närvaro, Guds vidrörande, att Gud ska komma, att de törstiga ska få dricka, ska få del av mer av honom. Det är det jag upplever Gud vill göra den här kvällen. Det är inte så mycket teori och funderingar och så, man kan undervisa en vecka om den heliga ande. I för sig va. Men det är inte liksom det som är tanken nu. Att egentligen, det här blir mer en liten inledning till att vi ska kunna ta emot mer av den heliga ande. Och jag kan tala om för er att jag vill vara först och ta emot mer av den heliga ande. För jag behöver mer av den heliga ande. Jag är i jättebehov av mer av den heliga ande. Ja, men tänk, jag ska ju predika för er. Då behöver jag ju mer av heliga ande. Så jag har bett här nu ett par timmar bara för att kunna predika för er. Om den heliga ande. Hoppas han kan leverera. Tror ni det? Ja, det tror vi. Nu läser vi här. Johannes 3:34. Tycker ni är lite konstigt så att det är typiskt för prästsöner från Vetlanda. Vi är såna här. Så det står så här i Johannes 3:34. Och jag tycker det är fantastiskt. Och jag har faktiskt kollat in lite hur det står i den grekiska grundtexten. För att bibelöversättningar det är... Man blir på lite dåligt humör. Om man kan grekiska, då blir man på lite dåligt humör när man läser bibelöversättningar ganska ofta faktiskt. Men man behöver dem i alla fall. Men så här står det i min korrigerade översättning som kommer, som jag har korrigerat utifrån grundtexten. Den som Gud har sänt talar Guds ord. Och sen står det så här. Gud ger inte anden efter mått. Halleluja! Gud ger inte anden efter mått. Så Gud har liksom inte någon sån här litet måttglas liksom. När han tänker på, ja men nu ska jag ge helig ande åt Vetlandaborna här. Och då ska vi se till att det är så lite som möjligt. Vi ska ge dem en liten, lite bara två streck på ni vet, sån här mätglas. Som man hade i kemin förr i tiden. Vi ska ge dem en liten, liten dos. Nej, Gud är inte sån. Han jobbar inte på det sättet. Gud ger inte anden efter mått. Hur mycket ande kan vi få? Ja, vi kan faktiskt få så mycket som vi vill ha. Vi kan få så mycket av helig ande som vi vill ha i våra liv. Vill vi ha mycket, då kan vi få mycket. Vill vi ha lite, ja, men då ska vi bara sitta och titta liksom. Men om vi vill ha mer, då ska vi söka Gud. Och om vi söker honom, vad händer om vi söker honom? Jo, då finner vi honom. Har han lovat, eller hur? Så om vi söker honom, då finner vi honom. Vi kan titta på Lukas 11:13.
som är faktiskt mitt älsklingsbibelord vad det gäller den heliga ande. Och varför är det så då? Jo, för att jag är uppvuxen i en miljö där man inte talade om den heliga ande överhuvudtaget egentligen. Så jag blev präst ute på landet, lant- och skogspräst brukar jag säga, nere i Åker och Hagsult, om du vet var det ligger vid Skillingaryd. Och jag hade ingen koll överhuvudtaget på den heliga ande. Men jag gjorde en väldigt bra sak. Jag la ner en av mina 4 syföreningar. Det var inte det som var det allra bästa, men jag gjorde det för att, jag menar, tänk själv och sitta, nu ursäkta om det är någon som är i en syförening, men tänk själv att vara 26 år, ny, liksom bliven präst, komma ut på landet, så ska man sitta varje vecka då, eller varannan vecka i 4 syföreningar. Alltså, det är inte så kul om jag säger så. Jag la ner en av dem, så började jag bibelstudium istället. Så vi hade bibelstudium och så började vi studera Guds ord. Och då säger en gång en av mina riktigt härliga församlingsmedlemmar där, som var hängivna och som alltid var i kyrkan och sådär. Hon var faktiskt diakonissa också. Hon sa så här till mig: Anders, vad är den helige ande för någonting egentligen? Vad är den helige ande för någonting egentligen? Säger hon. För hon hade ju inte heller någon undervisning. Och vad kunde jag svara? Det enda jag kunde svara, det var Nicenska trosbekännelsens 3:e artikel. Den helige ande som tillika med fadern och sonen tillbes och äras och som har talat genom profeterna. Det var det enda jag kunde säga. Jag hade inget annat svar överhuvudtaget om den helige ande. Kan ni tänka det? Präst, välutbildad teolog var jag faktiskt redan på den tiden. Men ingen hade undervisat mig överhuvudtaget om heliga ande. Men Gud tog tag i någonting där. Gud började någonting där. Det liksom, jag blev medveten om att det fanns en lucka i min förståelse. Och sen hände andra saker. Så att vi var några präster som träffade såna högkyrkliga präster med alltid prästskjorta. Alltså jag gick alltid i prästskjorta. Jag hade nästan ingen annan skjorta än prästskjortan. Så åkte jag bort någonstans, jag hade alltid prästskjorta. Liksom. Det fanns ingen annan skjorta i stort sett. Ganska intressant att man var så totalt förenad med den här prästrollen. Och i alla fall så träffades vi, de här prästerna. Det var ungefär 10 präster som träffades en gång i månaden. Vi firade mässa. Och efter mässan så åt vi frukost. Man får inte äta innan mässan, utan vi åt efter mässan så åt vi frukost. Och sen pratade vi teologi några timmar fram till lunch. Och vad studerade vi för något? Jo, vi studerade dopet. För vi trodde på barndop. Vi döpte barn och sådär. Det var liksom, det gjorde vi. Skulle jag inte göra nu, för jag är troendedöpt efter det, men vi trodde på barndop. Men vi var inte nöjda med att man döpte alla utan någon som helst urskiljning, att det inte fanns en kristen miljö eller någonting. Så vi träffades där i alla fall. En gång i månaden och på olika sätt studerade det här med dopet. Vi var ju teologiskt utbildade sådär, så vi gjorde liksom våra studier och redovisade för varann och så utifrån skriften och grundtexter och sådär vidare. Och jag vet att jag frågade då de här bröderna en gång, för det var bara bröder. Vi var ju också mot kvinnliga präster förstås. Så det var bara bröder där. Och då frågade jag, men hörde ni, vad är det här dopet i den helige ande egentligen? Det står ju faktiskt om det. Vad är dopet i den helige ande, säger jag. Och då säger en av prästerna där, som ni kanske känner till, Håkan Sundliden, som ju sen har blivit en ganska känd präst efter det. Då säger Håkan, ja, men jag kan undervisa om detta nästa gång, och det skulle vara om en månad då. Men då var det en annan präst som också var andedöpt, och Håkan var ju andedöpt. Det var en annan präst som tänkte, nu ska jag ta och mata Anders med lite bra undervisning. Så han kom och stack till mig korrespondensundervisning skriven av Colin Urquhart, som handlade om den helige ande. Och så fick jag en röd stencil. Vet ni vad en stencil är? Alltså, ni som är födda någon gång före 2000 kanske vet vad en stencil är. Det finns ju inte längre, va?
Men vi hade i alla fall röda sån här små häften då. Det var ett rött häfte som handlade om den heliga ande. Det var ganska lämpligt. Och så läste jag här om den heliga ande. Och vet ni, jag hade aldrig hört talas om den heliga ande. Jag hade aldrig förstått. Det var nästan som i Efesus, va? Jag hade inte, visste inte vad den heliga ande var för någonting. Så började jag läsa om den heliga ande. Och vad den heliga ande kunde göra. Och att man kunde bli fylld med heliga ande. Och sen stod det så här. Lukas 11:13 så stod det så här. Det står fortfarande här, förstår ni. Så det har inte ändrats liksom i Bibeln. Om ni som är onda förstår att ge era barn goda gåvor, hur mycket mer ska då inte er fader i himlen ge den helige ande åt dem som ber honom? Kan ni tänka er? Det finns ett specialbibelord om att få den helige ande. Finns ett specialbibelord om att bli döpt i heliga ande. Det är fantastiskt, eller hur? Så jag satt där, förstår ni, i prästgården i Åker. På andra våningen. I vårt sovrum. På en stol med röd sits. Och Bibeln i knät. Och så läser jag. Halleluja! Ursäkta att jag blir glad när jag pratar om detta. Får man vara glad här? Det är okej. Ja, bra. Så att jag läser. Och jag hör. Att fadern vill ge mig helig ande. Och jag ber honom. Ge mig nu helig ande. Fyll mig nu med helig ande. Och vet ni vad han gjorde? Han fyllde mig med helig ande. Precis där och då så gjorde han ett mirakel med mig. Och vad som hände var att jag talade inte i tunga faktiskt. Det är hemskt, eller hur? Talade inte i tunga då. För jag hade ingen undervisning om det. Det var nästa vecka jag fick det. Det stod inte i det brevet vad man skulle tala i tunga liksom. Men jag fick en enorm kärlek till Guds ord. Och min fru säger också att jag fick en ny kärlek till henne. Och säger frun det, då får man tro på det, eller hur? Att hon såg någonting nytt i mitt liv och ny glädje. Amen. Så Gud gjorde ett under där. Så nästa vecka så var det undervisning om tro. Så läste jag det där brevet. Satt på ett lite speciellt rum och läste det där brevet. Och då står det så här att ja, för att fungera i tro så måste man ta ett steg i tro. Så nu ska du ta ett steg i tro. Nu ska du börja tala i tungor. Stod det i det där brevet. Jaha, okej. Okay. Ja, men då får jag väl börja tala i tungor då. Så det gjorde jag. Amen. Och sen började jag tala i tunga. Jag hade bara ett litet ljud. Korro, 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 korro. Och det höll jag på med en hel månad. Tänk vad tråkigt. Men det var ändå övernaturligt, va? Korro, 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 korro. En hel månad. Tills jag satt i bilen en dag på väg till Kävsjö. Och sa, nej, nu räcker det med korro, korro, herre. Nu får du komma över mig. Och sen har det bara flödat på alla sätt. Halleluja. Så jag älskar det här bibelordet, Lukas 11:13. Han ska ge helig ande åt var och en som ber oss. Be honom. Halleluja. Varför behöver vi mer av helig ande? Jag ska bara säga lite grann, bara för du ska bli ännu törstigare nu. Vi saltar lite grann nu i strupen, eller hur? Hur är det med vittnandet? Hur är det med vittnandet? Hur är det med frimodigheten? Det står ju, när den helige ande kommer över er ska ni bli mina vittnen. Från Jerusalem till Judén, till Samarien, till jordens yttersta gräns. Men hur är det med vittnandet? Nu är det inte här för, jag är inte här för att ge dig fördömelse. Jag kan ge mig själv fördömelse. Utan jag är här för att säga att det finns ett sätt att bli uppfylld av Gud så att man inte kan låta bli att vittna om Jesus. Halleluja! Och det är genom den helige ande. Det är möjligt att ropa till honom. Det är möjligt att ta emot honom på ett nytt sätt. Det är möjligt att bli förvandlad av honom. Vet du inte vad Saul fick höra? Saul fick höra, den helige ande ska komma över dig. Och du ska bli som en annan människa. Jag vill det, hörni. Jag vill faktiskt bli som en annan människa. Jag är lite trött på den här gubben nu. 65 år och har inte vunnit fler. Vad är det för dumheter? Eller hur? Vet ni hur snabbt det går att vinna världen? Om en vinner en. Och alla vinner. Om alla skulle vinna en om året. Då tar det inte många år faktiskt.
förrän hela världen är frälst. Det är väldigt märkligt. Jag tror vi kan bli förvandlade av Herren. Jag tror att om vi är hungriga och törstiga och ropar till Gud och säger: Gud, det räcker inte. Gud, jag måste ha mer. Gud, du måste förvandla mig. Vad tror du kommer hända om vi ropar till honom på det sättet? Tror du han kommer säga: nej, jag tycker inte det. Jag döper inte om småländska damer med helig ande. Tror du han säger det? Inget mer flöde här nu. Inget mer. Nej, han säger: låt det ständigt uppfyllas av ande. Ständigt uppfyllas av ande. Det är inte bara en engångsgrej att jag blev döpt på 1800-talet i helig ande. Kanske någon av er som blev, jag vet inte hur gamla ni är här. Jag menar, nej, kanske inte någon riktigt 1800-talet. Men låt säga någon gång i mitten på 1900-talet då. Det kan finnas någon, eller hur? Nej! Låt det ständigt uppfyllas av ande. Jag vill ständigt uppfyllas av ande. Jag vill vara mer uppfylld av den heliga ande. Jag vill ha så mycket av helig ande så jag inte kan låta bli och tala om och berätta vad Jesus har gjort. Eller hur? Prisad vare Herren. Tror du det finns mer? Ja, absolut. Halleluja, vad underbart. Amen, halleluja. Prisad vare Herren. Det gör det nämligen. Och vet du vad jag kände idag? Jag kände så här: Gud vill liksom, Gud erbjuder er i den här församlingen att gå upp ett snäpp i anden. Den här kvällen. Gud erbjuder er att gå upp ett snäpp. Ja, men då säger ni: jag vill upp två snäpp. Ja, men det är helt okej för honom. För han ger inte anden efter mått. Men om ni bestämmer er för, ja, men jag menar allvar nu. Jag tror Herren säger detta. Om ni bestämmer er för ett nytt flöde av den helige ande. Ett nytt djup i den helige ande. En ny andens eld över den här församlingen. Så kommer Herren inte att säga nej. Han kommer inte att säga nej. Jag upplever själv att det är så här. Att ju mer jag söker honom, desto mer finner jag honom. Ju mer jag ger mig till bön, desto mer kommer bönens ande över mig. Eller hur? Prisad vare Herren. Om jag börjar ta steg i tro för att be för sjuka. Och verkligen göra detta. Vad gör Gud då? Han säger väl inte: nej, men sluta be för sjuka, Anders. Det är onödigt. Jag menar, varenda människa är ju sjuk, ärligt talat. Om vi skulle då, liksom, bjuda in till liksom, helande här, då kommer hela församlingen fram, va? Det är alltid så i sådana här trosförsamlingar, eller hur? Väckelseförsamlingar, va? Det är alltid liksom, fullt vid bönekön om helande, va? Eller hur? Gud ger inte anden efter mått. Han gör inte det. Han ger helig ande så mycket vi vill ha. Och frågade: hur mycket vill vi ha? Vet du, jag har två bilder idag. Det ena är mätglaset. Och det är bara ett kryss över mätglaset. Gud har inget mätglas. Gud ger inte anden efter mått. Han sysslar inte med sådana här snålighetsprojekt, va? Vad gäller helig ande. Varför? Ja, men det helig ande är inte till för att vi ska mysa eller må bra. Vi myser och må bra. Ibland gråter vi också. Eller hur? Och får riktig nöd när anden kommer över oss. Men varför behöver vi mer av helig ande? Jo, för att vi ska kunna vara hans vittnen. För att vi ska kunna göra det som han har sagt i missionsbefallningen. Eller hur? Det är därför vi behöver helig ande. Vi behöver helig ande för att de flesta som bor i Vetlanda, de går under i sina synder. För de behöver bli frälsta. Amen. Det är därför vi behöver mer av helig ande. Ska vi då stänga av tvn och Facebook och strunta i dumheterna och ropa till Gud? Eller hur? Och söka honom. Och komma till honom. Herre, förvandla mig. Jag vill bli en annan människa. Jag vill bli en annorlunda människa. Jag vill bli ett vittne om dig. Jag vill bli ett vittne om din kärlek. Och vad kommer Herren att göra? När han hör de bönerna. När han ser det hjärtat i våra liv. Vad kommer han att göra? Ja, men han kommer inte att säga nej, va? Utan han bara väntar ju på detta. Han väntar ju på ropet. Eller hur? Och när ropet kommer, halleluja, då kommer alltid leveransen, va?
Ja, men tänk, här sitter jag i min prästskjorta i Åkers prästgård, byggd 1796, på andra våningen i ett jättesnyggt rum de hade där liksom. På en röd stolsits med Bibeln i knät. Och så säger jag, Herre, du har sagt att du ska ge helig ande åt var och en som ber dig. Och vad gör han? Omedelbart så kommer han och fyller mig med helig ande. Halleluja, visst är det fantastiskt? Helt makalöst. Veckan efter så läser jag undervisning om tungotal. Och så börjar jag tala i tungor. Ja, men tänk va. Tänk vad Gud kan göra. Tänk vad trofast han är. Eller hur? Och jag tror han är trofast idag också. Halleluja. Prisad vare Herren. Vad kan vi mer få? Jag ska inte undervisa en massa här nu. För jag känner att det är mer leveranssmörjelse här den här kvällen. Men det första är vittnesbördet va? Eller hur? För jag vill bli liksom så förkrossad. Att jag inte står ut med att folk går förlorade va? Eller hur? Att jag inte står ut med att folk går förlorade. Nu står vi ju ut med att folk går förlorade. Eller hur? Om inte svenska kristna stod ut med att folk går förlorade, då skulle vi göra något annat. Då skulle vi göra på ett annat sätt. Eller hur? Det är ju det som är problemet. Att vi kan stå ut med att folk går förlorade. Men jag vill bli förvandlad av Gud. Jag vill bli förkrossad. Så att jag inte står ut med att folk går förlorade. Jag inte står ut med att... Nu har jag faktiskt frälsta barn. Jag är väldigt glad för det. Jag menar... Bara det att det finns släktingar här som går förlorade. Jag har många släktingar som går förlorade. Därför behöver jag mer av helig ande så att jag verkligen kan gå ut i mitt hjärtas bön för dem. Den andra saken jag vill säga, jag ska inte hålla på och undervisa massa nu. Det är lite problemet det här när man är liksom både lite lärare och lite profetisk och lite av varje. Och sådär. Då blir det liksom svårt att få till det ibland. Men i alla fall... Det andra är bönens ande. Jag tror att Herren vill komma med en ny bönens ande över oss som älskar att be. Och jag har förstått och jag är så glad när jag kommer in här i församlingen för jag märker att det finns liksom en bönens ande. Det finns en längtan efter bön. Och det bästa Gud har i det här landet just nu det är att det finns folk som längtar efter att be. Folk som brinner för bön. Va? För det gör det överallt. Det är fantastiskt. Men när vi kunde samla 1500 pers i somras på Rallingsåsgården utan någon fantastisk information eller någonting. Det var bara ett mirakel. Och nu fattar vi inte hur vi ska få plats med alla människor men det tror jag kanske ska gå på något sätt den här sommaren. Men jag tror det finns en annan nivå av bönens ande. Vad är bönens ande för någonting? Vi ska gå och titta på det också, sen ska vi be. Vi kan gå till Zakaria 12. Zakaria 12. Halleluja, prisad vare Herren. Åh, jag prisar dig. Halleluja. Herren vill ha böneeldar överallt. Herren vill ha platser överallt där man bara ropar till honom. Ni kanske har hört talas om Daniel Wiklunds vision som jag tycker är både väldigt stark och förkrossande. Och det är ju detta med att om jag har förstått det här rätt så såg han Sverige. Så såg han liksom som Guds eld som det var liksom, den hängde över Sverige. Det var beredd, det var liksom från Guds sida var det färdigt med elden. Från Guds sida var elden liksom förberedd. Men elden föll bara där det fanns några som ropade efter elden. Men tänk er nu, om vi ropar efter elden på plats efter plats. Tänk om vi kan ropa efter elden från Haparanda till Ystad. Och från öst till väst, eller hur? Tänk, förstår ni? Tänk om det är så, vilket jag tror att det är så, att Gud har berättat en besökelsetid för Sverige. Jag vaknade en natt. Jag ska inte säga att Herren väckte mig. Man ska inte överdriva. Men jag vaknade en natt. Jag har vaknat lite grann på nätterna här nu.
Och då började jag be. Och då upplevde jag att Herren sa, att Jesus sa faktiskt, jag vill invadera Sverige. Och jag vill göra det genom min kropp. Men bara detta att man hör att Herren säger, jag vill invadera Sverige. Gud har en plan att invadera Sverige. Och han kommer att göra det genom sin kropp. Så finns det då sådana här platser som den här församlingen. Där man älskar att be och där man träffas flera gånger i veckan för att be. Eller hur? Och snart så är det ju 14 bönemöten och sen blir det 17 eller hur det var, va? Eller hur? Man älskar att be och ja, men då tror jag det finns en ny bönens ande. Det finns någonting nytt, det finns någonting starkare, det finns någonting mäktigare. Och det är det som jag har sett hos de här Tanzania-bedjarna. För de har en bönens ande över sig. De kan be i timmar, inga problem. Det var en kvinna där nere. Och kvinnorna, det är ju det bästa vi har vad det gäller bön, eller hur? Jag älskar de här bönekvinnorna. Jag har liksom en del vänner som är med och ber för oss och ber för mig och familjen och olika sådana här saker. Och då säger jag till mina vänner så här, jag vet du vem hon är? Nej, de har ingen aning. För att hon är så liten och hon är så osynlig. Och de fattar inte vilken mäktig gudskvinna det här är. Det kommer bli så när vi kommer till himlen, när jag tror att jag ska få den där kronan. Då går Jesus förbi och sätter den på henne istället. Ni vet, ni har hört den berättelsen, va? Så det är fantastiskt med de här bönemänniskorna. Men Herren har en bönens ande som vilar över, på samma sätt som vilar över de här tanzanierna för oss nu. Så vi var där nere och det var ett bönemöte. Och det var en kvinna där, vi bad för Sverige, det var en kvinna där, hon bad och hon bad och hon bad och hon bad. Och när hon hade öppnat ögonen då, om det var ett par timmar senare, så ser hon att ingen är kvar i kyrkan. Bönemötet är slut, hon har ingen aning. Hon har gått ut i sin ande för oss i bön och bara utgjutit sitt hjärta för vårt land. Visst är det fantastiskt? Jag tror att vi kan få någonting. Vi kan få nådegåva som de har fått och som de har utvecklat. Det är så att de har startats av Pingstmission, de här, för många år sedan. Och de har liksom bevarat elden. Kanske i Sverige kan det delvis ha falnat elden, va? De har bevarat elden. De fortsätter. Så i Sakaja 12 och 10 så står det så här. Men över Davids hus, över Jerusalems invånare ska jag utgjuta nådens och bönens ande så att de ser upp till mig som de har genomborrat. Halleluja! Nådens och bönens ande. Visst är det bra att det är nådens ande? Att det är liksom inte, det hänger inte på våra gärningar, det hänger inte på något vi har, utan det är nådens ande. Ande, det är anden som verkar. När vi börjar be i anden, då är det inte vi själva som ber. Eller hur? Där det finns en bönens ande. Och vad är den här bönens ande? Ja, men det är liksom ungefär som, ni vet när man startar bilen, va? Då har man ju en startmotor. Och så vrider man om nyckeln och så går det igång en startmotor. Och det är vi när vi börjar be, va? Så vi börjar be lite grann i vår egen kraft, så att säga. Och det är bra. Men om vi inte börjar be så blir det ingen bön. Eller hur? Om man inte startar bilen så startar inte bilen. Det är väldigt enkel logik det här. Men vad är det som händer sen? När man har startmotorn har kommit igång. Jo, men då kommer ju alla de här cylindrarna igång. Jag skulle tro i Vetlanda har ni väl 12 cylindrar, va? Jag minns ju förr i tiden, vet, när alla de här så kallade bilburen ungdom heter det nu för tiden. Raggarbilarna liksom gled fram över gatorna i Vetlanda när jag var ung här. 12 cylindrar. Det är typiskt Vetlanda, eller hur? Riktig kraftfull bön. Eller hur? Det bara mullrar på. Men det här finns för oss. Det finns en djupare bönens ande. Det går ut och går att gå starkare i bön. Att gå inför Gud på ett nytt sätt. Jag känner själv hur den bönens ande bara kommer starkare och starkare. Den kommer fortare och fortare. Och det gör att jag känner att nej, men det är inte bara jag som ber. Utan Gud börjar be.
Gud i min ande börjar be. Gud börjar ropa. Vi har ju bibelord på detta i Romarbrevet 8. Gud börjar ropa. Gud ropar sin nöd för det svenska folket. Gud ropar sin nöd för de förlorade i Vetlanda. Halleluja. Prisad vare Herren. Amen. Halleluja. Prisad vare Herren. Så jag tror att vi har framför oss en ny tid i den heliga ande. Ett ande av vittnande. En bönens ande. Mer av andens gåvor i funktion. Att du kan lägga händerna på de sjuka och de blir friska. Att Gud kan göra något nytt, men också att Gud kan göra något nytt i den här församlingen. Att Gud kan komma starkare i den här församlingen. Guds ande kan komma starkare i den här församlingen. Guds närvaro kan komma starkare i den här församlingen. Det har väl ingen betydelse hur människorna ser ut egentligen. Det enda Gud tittar på, det är ju hjärtat, va? Att vi söker honom och vill absolut ha allt vi kan få. Prisad vare Herren. Jag tror vi ska göra så nu, om vi skulle kunna sjunga någonting vi vill leda oss.